Oké, goed. Morgen Leopa. Ook welkom met je een nieuwe vlog. Je denkt dat in dit geval ging aan mij op mijn doodje. De zesde week aan op distance studeren, voor wie weet. In ieder geval de 23 maart, de dinsdag. Ook klokken aan de 9 voor tijd, ook 9 voor de 5 per school. Maar ze hebben wakker nu. Of zodat mijn maatpaus bij 11. Mijn document eet, uiteindelijk dus kom maar uit vroegkast. Mijn papa lag als haar bruid in. Zo en nu heb ik dat eet. Men jag har psykologi och den måste man ha kameran på och jag vill vara med på timmen. För det är som, jag ska ju skriva psykologi. Men ja, nu måste jag verkligen bli med på dator och sådär. Så att jag hinner in i tid. Och ja, jag sover med flätor alltså, så jag fattar inte vad som har hänt här. Men ja, men jag har flätor på skitlägg. Så jag tänkte att nu kör vi. Men för väldigt, väldigt länge sedan är det väldigt svårt. Eller svårt och svårt, men att dra någonting ur hatten sådär så som... Hej då! Okej, nu har jag hämtat lite bröd och börjat äta. Men klockan är liksom 9:58 nu och vi slutar. Nej, men nu ska vi se på en film i en timme. Så ja, så då vill jag sitta och äta frukost. Vilket är nice. Där. Okej, okay, ja, så den här ska jag se. Okej, nu här en och en halv timme senare. Jag sitter ännu med den här. Alltså, se hur mycket jag skriver. Men alltså det är man har så mycket information. Alltså det är så sjukt mycket. Och jag gör det nu mest bara för mig själv för att det är bra info. Men ja, min nästa timme börjar om 15 minuter. Jag har liksom haft nu matpaus. Men jag har inte ätit någon nu. Men jag kanske gör det på timme jag har matte och då behöver vi inte vara, eller ha boka varandra. Men nu är jag så taggad på att öppna det här. Alltså jag öppnar ju typ paket nu i senaste videosarna väldigt mycket. Men jag lovar, alltså jag köper inte egentligen mycket grejer. Alltså, och jag väntar på att öppna det här i videon. Så, ja. Men jag köper faktiskt inte kläder att öppna mig. Jag köpte typ 3 gånger i år. Men jag planerar inte på att köpa mer liksom. Men det här kände jag att jag måste vara. Ni får se sen varför. Oho. Men se, klart jag måste stöda Ida Karlsson. Alltså hallå, jag kollar på henne sen hon har liksom typ 3000 prenumeranter. Och nu är hon liksom... Alltså, she's pretty big now. Alltså för att jag var 04 och har haft liksom klädkollektion som har sålts ut. Och ja, alltså helt sjukt imponerad. Så ja, jag beställde hem de här byxorna. Men nu såg jag att man fick också med några så här extra grejer. Jag har inte beställt något mer, men jag fick en så här scrunchie. För jag tror, ja. För jag hade inte den här på bordet innan. Ja, en scrunchie. Skitbra, den är så här sammet. Och sen ett munskydd. Men alltså va? Det var ju shit nice. Gift står det så ja. Nu för att den här kommer vara shit stor för mig. För jag måste som. Nej, jag vet inte om jag kommer kunna använda det här. För det är som så löst på mig. Jag måste alltid knyta här. Så att jag vet inte hur jag ska göra det här. Men ja, nice. Men ja, här har vi då byxor. Alltså jag tog det i storlek XS. Och sen längden 30. Alltså det här är verkligen skitsnyggt. Men alltså, den här känns lite så fuktig typ. Alltså verkligen shit weird att den är fuktig. Okej. Okay. Okej, okay. Jag testar dem på nu. Men ja, idag, eller jag har typ mens nu också så att min mage är lite uppsvullen. Så att, ja. Men som tur går det igenom till knyt. Jag menar liksom sådär att jag vet inte riktigt helt hur det är runt midjan då. I vanliga fall. För jag har ju liksom inte mens varje dag. Ja, okej. Okay. Alltså de här ser ju inte beige ut nu. Okej, okay. Så här. Alltså det passar typ inte bra på mig. Alltså jag får typ inte någon form alls i det här. Men det är ju som så här basic, men jag vet inte, alltså de är typ lite lösa. Alltså de ser inte lösa här. Här är de ju tight. Men det är som lösa här. Så då ser det bara som automatiskt stora ut. Ja, jag vet faktiskt inte. Äsch då. Jag var riktigt taggad på det. Okej, men ja. Men om jag gör så här så blir det ju bättre. Men då vet jag inte vad jag gör med det bandet. Ja,
Alltså, jag vet inte varför de inte passar bra på mig. Ja, så vi får se om jag behåller det. Men det är ju som kön och sådär. Men det kan också vara att det är med den här toppen lite. För att det kanske inte passar så det är jättebra ihop då. Men ja, I don't know det. Ja, jag vet inte. Men yes, nu ska jag gå och ha matte. Jag har inte gjort läxan. Shit. Men, och vi har förhör på torsdag. Men igår höll jag faktiskt hela dagen på med en inlämningsuppgift. Så, ja, jag får ta matte sen imorgon. Så nu har jag ätit. Jag har haft matte då. Och sen så nu på rasten så åt jag lite korvsoppa. Som vi har färdigt. Ja, och så har jag kollat på Leif och Billy. Alltså, hur nice som helst att det har kommit en ny säsong. Shit nice. Och nu ska jag bara köka en glas, men min nästa lektion börjar om 2 minuter. Men sen efter det så har jag sån kör, men det är ju som inte direkt någonting för det är ju som på distans. Men jag tänker jag ska öva till musik ändå, alltså som så här på piano till det. För att jag kom på nu att liksom hur sjukt att vår period slutar liksom nästa vecka. Eller liksom provveckan börjar liksom nästa veckas torsdag. Och sen har vi påsk, fredag, lördag, söndag, måndag. Jätteskönt det också. Det, alltså vi hade ju just sportlov. Alltså shit, 2021 går skitsnabbt. Okej, så jag hörni, nu är det typ 4 timmar, eller längre, sen jag senast filmat. Yes, men vad heter det, klockan är nu, den är 18:10, oj what the action. Så den är faktiskt väldigt, nej men hallå. Så den är faktiskt väldigt mycket. Men jag hade henne, eller jag slutade i 14:30 då, jag hade finska som ni såg senast. Och då det här hade vi en sån här. Att man skulle som skriva en insändare på finska. Så ja, jag skrev den här insändaren och sen så typ slutade vi efter för att det tog typ hela timmen. Så ja, vi kommer ha det förhör på typ 36 finska ord på torsdag. Sen ska vi ha mattetest på torsdag och vissa saker är jag ganska efter med. Och jag har ingen aning om vad allt som ska vara med, så därför så kunde jag typ inte öva nu. Ja, och sen så har jag också en modeinlämningsuppgift som är shit weird. Alltså jag fattar ingenting, ingen fattar någonting om vad det är vi håller på med. Oj, nice ljus. Ja, så att ingen fattar typ vad det är om och ja, men vi har tid att skriva det på timmen imorgon på modde. Och sen så första timmen har jag musik, men då kan jag inte spela för det som 8 på morgon. Så att då kan jag också, så att jag kan liksom de 2 första timmarna, aka typ 3 timmar, bara skriva på den. Och deadline är först sen på kvällen. Så ja, men alltså det är så typiskt att jag ska ha allt på en och samma dag, så att allt är liksom till torsdagen. Eftersom den där deadlinen är liksom på onsdag kväll, så är det som, alltså man gör ju sakerna till torsdag på onsdag, ja. Så ja, det är väldigt much. Men ja, matte borde nog ändå gå ganska bra och modegrejen borde ju, alltså det är alltid så confusing, man vet inte allt som de vill ha med i modegrejen, det är alltid något fel. Så att ja, jag tycker själv att jag kommer en ganska bra bit på den, men vi får väl se sen på timmen. Men yes, nu är jag på väg mot fullsen, för jag tänker att jag tar tag i någonting i alla fall idag. Eller alltså jag har ju gjort saker, men jag menar, det här har jag tänkt nu att jag ska göra. Men jag lovar att ifall jag skjuter på det för länge så kommer det inte bli av. Så jag tänker att nu vet jag inte riktigt helt vad jag ska hålla på med, så därför så kör vi på det här. Så jag har med JBL:en och så ska vi lyssna på lite musik. Men det ska ändå vara skönt att liksom inte behöva tänka så mycket. Men jag kollar också lite Leif och Billy och sådär. Nej just det! Det jag har gjort är ju att lägga upp samarbete. Det är ju egentligen skitlätt att bara lägga upp en bild och stories. Men alltså av någon anledning så tog det tid och det blev så confusing. Och jag har så många bilder att välja mellan. Så jag vet inte vad jag ska ta. Jag hade ett riktigt bra så här uttänkt feed. Men nu när jag var och tog de här bilderna så var det som så ljust jämfört med det jag tidigare hade. Just det kärde sig helt och ja, alltså nej.
Alltså ingen tänker typ på feed nu, men nu för tiden och mer, alltså inte liksom att jag tänker på att ha så här vita bilder, men jag vill att det ska så se inte för rojsigt ut ändå. Nu just gör det. Så att, men vi försöker se mot bättre tider. Märks att jag är typ lite trött. Men jag har mens nu också, så att ja, då är jag också lite tröttare, och speciellt när jag har lite sjukt och sådär. Men en sak som är ändå skönt med mens är att man vet att allt är under kontroll. För när man har liksom p-piller så kan man ju, eller så är man ju aldrig säker, för att det är som det enda som bevisar att allt är, att typ allt är korrekt när liksom mensen kommer. Ja, så då borde ju i alla fall vara att man inte är preggo. Och det är väl huvudsaken, alltså jag vill inte bli pregnant som omyndig. Alltså jag brukar ju alltid städa bara den här liksom delen. Men här, alltså jag har aldrig sitter här för, och här var liksom dörren upp. Men alltså se hur shitigt det är. Ja, men jag kommer städa här, alltså det är också mega shitigt här. Jag fattar inte, för det är ju som stängt här. Men ja. Nu ser jag vid i alla fall, jag ser det nu det vanliga för att alltså det ser ju som att det har varit folk där. Fast den är stängt, så att ja, vi köttar väl på bara. Okej, så där, nu är jag klar där vid pulsen, och som ni ser så har jag duschat och sådär, och klockan är 20:14 just, och mitt ansikte, alltså det är så torrt nu, jag har inte ännu smörjat in det, men nu har jag på mig de här byxorna igen. Alltså jag vill verkligen gilla det, men alltså det sitter inte som, alltså det är som för långt här för mig, jag vet inte vad det är. Och jag tänkte att den skulle vara som beige, alltså den här ser ju som mer grå ut. I actually don't know. Då blir det som så här weird här. Men för jag har ju liksom sådana här andra mjukisbyxor som jag då i så fall hellre använder. Shit, vad svårt. I need to call some help. Tjo, bror. Oj, nej. Jag ska använda ett babylips nu. Se hur det ser ut här. Nej, du kanske inte ser. Jag använder en sån här färgat. Så nu är helt, ser ut som att jag... Ja, men se, det är en Ida Karlsson-byxorna. Och sen nu har jag fått hem det. Men det ser typ weird ut på mig. Alltså det är typ riktigt långa, ser du här. Ja. Och då sitter det som löst här. Eller det ser, du vet som såhär, det är som så oändligt långt. Alltså visst är det. Det är nog långa alltså. Om man har det, du måste ha en strömsröja på det. Ja, så i så fall ska jag ju vika ner. Men det är ju som... Alltså då blir det ju så här. Sån där lappen kommer upp sådär. Är det inte vit inåt? Ja, vänta. Här har jag inte tänkt på. Så här ser det ut då. Du måste lägga in trådarna. Alltså det här. Varför är det här så långt? Okej, kanske jag ska ringa. Ja, okej. Nu jag ska bara fråga dig en sak sen. Så. Nej, men. Ska jag visa det nu? Ja, du ska fråga en sak. Nej, jag ska börja visa. Eller jag ska fråga your opinion. Ja. Okej, nu låter det som att jag sover, men that's not it. Nu är klockan faktiskt så mycket som 23:22. Och jag har lagt på mig lite kläder nu. Alltså, åh vad skönt. Men jag tror jag bestämt mig att jag ska lämna tillbaka till det. För om jag känner mig lite obekväm i det och känner det lite så här, inte sitter så jättebra, då kommer jag inte använda det så mycket. Så det tycker jag var onödigt, så då skickar jag heller tillbaka det. Så kanske någon annan vill ha det, för det går ju inte att köpa med. Så att, ja. Men ja, det passar bra. Jag har ändå en annan grej som jag ska få tillbaka. Men nu ska jag gå ner och äta någonting, för att jag har inte ätit. Alltså jag åt typ 4-5 tiden. Oj shit, jag har inte ens visat typ att jag ätit någon gång idag. Men jag har nog ätit, jag bara inte filmade. Jag har inte tänkt på det. Men så jag bara chillade och suttit och kollade lite YouTube. Fast den inte, alltså jag vet inte ens vad jag har gjort. Men det har tagit, alltså det har gått länge då. Yes, nu ska jag kolla PH och sen ska jag gå och sova. Så jag tänker att vi avslutar vloggen här. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera, så syns vi i min nästa video. Hejdå!